Välkommen till en ny film. Idag är vi tillbaka med kameramannen. Han får filma sig själv här. Det är sådär riktiga proffs gör. Vi har ju börjat med de här vloggarna som ni har sett. De verkar vara uppskattade. Så det är lite rörigt i mitt huvud nu liksom vilken film som släpps först och så. Men skitsamma, det får bli som det blir. Men det känns som vi har fått in ganska många nya följare. Både på Instagram. Jag vet inte varför, men det har ramlat in många där. Och så även på YouTube i och med jullasta-videorna samt de här vloggarna då. Så jag har fått lite mer frågor än vanligt på det här med gallring, alltså skördar överlag, hur man tänker och varför man tar vissa träd. Så jag tänkte bara filma lite, snabbsurra om det. Och så kanske vi bara kör lite film utifrån på en helt normal gallring. Sådär då kör vi. Det blir ju lite upprepning det här för de som har kollat mycket och kan det här. Men som sagt, det har varit ovanligt många frågor om hur man vet, alltså vilket träd man ska ta och hur det funkar med sånt. Om det är uppmarkerat eller om det finns något dataprogram eller så. Men, och för ni som är vana i skog vet ju liksom hur det funkar, men ni får välja om ni ska spola eller bara lyssna. Jag har ju pratat om det här i flera videos, men det verkar vara stort intresse, så jag tänkte bara allmänt förklara lite. Och sen ni som vill ha lite mer ingående tips kanske om gallring eller hur man ska tänka eller något, så kan jag rekommendera den här skörda-serien som jag gjorde för något år sedan. Hugo kanske kan klippa in någon länk i beskrivningen eller någon litet filmklipp här uppe i hörnen kanske. Där finns det olika avsnitt, både när jag går igenom hur skördan fungerar med knappar och dator och så. Väldigt basic. Men även ett avsnitt om gallring och ett om slutavverkning. Bara lite grann hur man tänker och lägger upp det. Men gallringen är ju egentligen, det finns ju ett huvudsyfte med att gallra. Och det är ju att man ska gallra bort då skogen, dåliga, sjuka träd för att ge mer energi, ljus, plats, allt sånt åt de friska träden som blir kvar. Så tanken i slutändan är ju liksom, grundplanen med att gallra är ju att det ska öka nettot på slutavverkningen och totalen, liksom kvaliteten. Det ska bli bättre skog. Den skogen som är kvar får både bättre kvalitet och blir värd mer pengar. Och sen finns det ju även andra aspekter som det kan vara. Till exempel om det är nära något hus, nära någon väg. Man vill att det ska se snyggt ut. Det kan ju vara lite sina andra sidospår också. Men oftast är ju huvudsyftet att öka skogens värde helt enkelt. Och då är det ju som jag sa, ta bort sjuka träd, skadade träd. Är ju alltid bra, för de träden kanske kommer dö, eller så blir de dålig kvalitet så det blir värt bara massa i slutavverkning. Och för att hoppa tillbaka till lite ännu mer grundläggande då, så att när man slutavverkar så tar man ju bort all skog, typ all skog oftast. Man måste ju lämna vissa evighetsträd och naturkanter och allt möjligt, men där är ju liksom principen att ta bort rubbet, så man får börja om. Och då vill man ju tjäna så mycket pengar som möjligt, oftast även där. Och det som ger mest pengar i skogen är en timmerstock. Det är alltså en sån här, en lite grövre stock. Och det är oftast här uppe gör vi det av tall och gran. Nu är den här krokig så att det blir en massa. Men hade inte den här varit krokig hade det blivit en timmer. Och av timmer så blir det ju brädor, plank, allt sånt. Det sågas på ett sågverk. Det är därför det är mer värt. Och då måste det även vara viss kvalitet för att kunna bli en planka till exempel. Den kan ju inte vara hur krokig som helst. Och det här vi hugger nu, som man oftast gör i en gallring, är ju massaved. Och det åker till en massafabrik. Men det blir ju massa och så görs ju det papper, kartong, allt möjligt av det. Så det är, ja, jag ska inte säga att det smälts ner, men det bryts ju ner till en
typ av vätska. Och så läggs det ut på ett band och trycks ihop och hela den processen. Jag har ju sett det där, men jag är inte proffs på den biten. Det är lite pinsamt för övrigt, för jag kommer från Husum. Där är det ju, typ hela byn är ju en enda stor fabrik. Men där har man ju varit på något studiebesök i alla fall. Så det är väl liksom, och löv kan ju även bli massaved då. Och brännved är liksom det lägst klassade sortimentet. Det är ju liksom dött virke eller olika träslag, till exempel som al, som inte duger till massaved då. Då flisas det upp och blir helt enkelt värme oftast. Så det är liksom olika mycket betalt för olika sortiment. Och då i gallring så vill man ju då försöka primera de träden som kan bli timmer och växa och bli stort. Så du vill både ha mycket volym men även mycket bra sortiment. Och en gallring, för att liksom få optimalt värde på skogen sen, så kan det ju vara, ingen skog är liksom den andra lik. Så det finns liksom olika sätt att jobba på, men även väldigt många undantag. Så det är inte helt lätt att lära sig vilka träd som ska bort eller hur man ska lägga upp olika typer av körningar. Men man kan säga en grundprincip är att man ska ta bort 30% av träden. Och det stämmer ju inte alltid, för att om det till exempel är första gallrat och så ska man dit och andra gallra, alltså gallra igen. Det är väl vanligt framförallt i södra Sverige där det växer mer. Då kanske man gallrar både 1, 2 eller 3 gånger innan det är dags för slutavverkning. Här uppe i Norrvik, norrut, så gallrar man kanske 1 eller max 2 gånger. Det är det vanligaste. Men då tar man bort ungefär 30% av träden. Och många av de träden blir ju då tyvärr vägträd. Alltså det är ju de träden som krävs att ta bort för att maskinerna ska ta sig fram. Och det är ju liksom sådana här träd man vill undvika oftast. Det är därför man försöker jobba med lite mindre maskiner än i slutavverkning till exempel. Och så som vi kör med slingor. Just nu är jag inne på ett sånt slingerstråk. Och det är ju precis som ordet låter, att ett slinger, man ska försöka slingra sig. Så att tanken är väl att när man kommer tillbaka hit om 1, 2, 3 år så ser man inte riktigt vart slingret har gått. Det är liksom skogen har växt ihop, så att egentligen blir det bara stickvägarna då, skotarvägarna som syns. För skotarna är ofta lite bredare än skördaren och lite osmidigare. Så där krävs det lite bredare och större vägar. Och så vill man ju inte köra precis på rötterna av en skotare, för den är väldigt tung i förhållande till skördar. Så skotarvägarna blir lite bredare och slingerstråken blir lite smalare och krokigare. Och det är ju då liksom för att få ner andelen av de här 30%, så vill man ju att så få procent av dem ska vara vägträd. För skulle du få önska och kunna gallra med en helikopter, så hade du velat liksom att det skulle vara lika jämnt bestånd över hela. Men nu blir det ju liksom precis vid vägen lite hårdare taget, och så in i beståndet blir det ju taget, men kanske lite mindre. Dock så tror jag det där funkar ganska bra, för att det verkar ju liksom finnas alltså forskning på att träden är ganska bra på att anpassa sig. De kan ta lite ljus från lite olika håll. Så att du kan egentligen lämna 2 träd ganska nära varandra. Till exempel att kronorna har växt ihop vid en väg. För då tar de liksom ljus från olika håll. Så att det inte är helt katastrof då. Och anledningen att man inte bara har jättesmå maskiner överallt, till exempel som Bimek eller Alstor eller Malva eller vad som helst, det handlar ju om ekonomi. Det är mycket dyrare att ha en liten maskin än en stor maskin i avverkningskostnad. Framförallt skotningen då. Om det är som här väldigt långt i avlägget, så får en liten skotare med sig kanske hälften av vad en mellanstor gallringsmaskin får med sig. Och då blir avverkningskostnaden i princip dubbelt så hög. Och då blir det kanske ingenting kvar av nettot på gallring. För med dagens
priser, och om du har skött skogen någorlunda så får du ju tillbaka pengar även när du gallrar. Förr i tiden var det väl kanske lite mer av en kostnad, men nu skulle jag säga att det absolut inte är så. Utan nu kan man även tjäna pengar på gallring. Även om inte det är det liksom primära syftet. Jag är ju skogsägare också. Och om jag hade lejt någon annan än mig själv och gallra, så hade jag ju absolut jämfört priserna mellan olika bolag. Men jag hade ju kanske varit väldigt noga också med vem som ska komma och göra jobbet. Skiljer det 20-30 kronor kubiken, men du vet att du får en bra bot för en lite mindre bra kanske, så är ju det väldigt små pengar i sammanhanget. Dock när det gäller slutavverkning så blir det ju lite mer viktigare då att få ut mer pengar per kubik. Så det är väl egentligen liksom det som är grundidén när man gallrar. Och då av de här 30% så kan man jobba lite olika. Som jag sa, i en andra gallring så kanske man inte tar riktigt 30%. Det kan ju vara lite mindre. Eller om det är ett ganska glest bestånd. Jag bodde i Arvidsjaur tidigare. Det var ju väldigt glesa bestånd även fast de var ogallrade. Det är ju dock mindre vanligt här nere. Det är ofta tätare liksom. Så att det kanske är åt andra hållet att det är för tätt. Och är det för tätt och eftersatt så kan det bli att det syns knappt att man har gallrat, man har tagit 30%. Och då får man ta lite hårdare. Så det är väldigt svårt att säga på förhand, utan det där beror ju liksom inte på olika bestånd och sådär. Men det är väl lite aktuellt nu med typ stormen Johannes och de här, att om du har haft ett väldigt eftersatt bestånd som står för tätt, då de stammarna tävlar upp och får ljus. Så då blir de ju väldigt långa då, för de tävlar mot varandra och kommer upp till ljuset. Och så blir de väldigt smala och slinkiga, och de bygger inte ut något jätterotsystem, utan de satsar allt på kan på att ta sig högt upp så de får ljus. Och vad händer då när man kommer dit och gallrar? Och så tar man halvhårt då, eftersom det är så tätt, för man måste ta sig fram. Plus att man vill ju att det ska synas att man har liksom varit där. Många markägare vill ju att det ska se snyggt ut, och då måste man ju ta lite hårdare än vad man kanske ska. För en 0,05-gallring som ser snygg ut är ofta lite hårt tagen. Så det är väldigt mycket sånt, och då liksom när de har växt uppåt istället för åt sidan och byggt rötter, så blir det väldigt mycket blås, så blåser ju stora delar av skogen kanske ut. Speciellt om du råkar ha otur att det står nära ett hygge. Så det där är liksom inte bara, det blir ju väldigt känsligt, och då kan man ju som tänka att ja, den här är eftersatt, men det är lugnt, vi gallrar nu så kommer den ikapp liksom. Och det blir ju inte riktigt så, för då blir det ju väldigt utsatt. Men har man då skött skogen liksom hela vägen från att den är en liten planta, man har röjt kanske 1-2 gånger, så att de har haft lagom med ljus, de har haft lagom med stammar bredvid sig så att man får tävla lagom mycket. Då har de ju hunnit bygga ett helt annat rotsystem, och då kommer de inte blåsa ut heller på samma sätt. Det är klart, det kommer en värstingsstorm så ligger ju allt. Men om man ska se liksom till det vanligaste. Dock brukar man liksom kunna, har man klarat de 2-3 första åren kanske, då har liksom rötterna hunnit anpassa sig till att stå lite mer ensamt. Så då brukar man klara sig bättre. Och det är min egen uppfattning, jag vet inte riktigt vad. Det finns ju säkert massa data på det här. Jag ska väl inte säga att jag är liksom superpåläst, men man ser ändå en del bestånd när man är ute och hugger. Jag har ju snart jobbat med det här i 10 år nu, så man har ju ändå sett några skogar liksom. Så att ja, det är inte bara, det är mycket att tänka på. Och då kan man liksom, när man ska återigen ta de här 30% då ska man ju liksom försöka ta vägträden. Man vill ha ner dem så få som möjligt procent. Försöker man ju lägga vägen i luckor. Liksom är det ett vad ska man säga, blandat bestånd, både att det är väldigt grovställt och lite blandat skog, så vill man ju lägga vägen där man ändå ska passa på att ta bort så lite som möjligt, till exempel i en lucka. Och så tar man ju då lite hårdare när man väl är i den där luckan, så då liksom jämnar man ut beståndet.
Det skulle bli väldigt fult om man då körde in i den täta dungen, la vägen där. Då måste du ju ta bort den lilla skog som finns där. Och så bredvid har du en enda stor lucka till exempel. Det blir ju helt fel. Men om vi ska ta beståndet vi är i nu så är det ju ganska jämnt. Det är ju mest tall. Vi kör ju liksom på en bergsida här. Väldigt stenigt och då trivs ju tallen bra. Och de andra träslagen trivs kanske mindre bra. Så då vill jag ju försöka optimera tallen. Det är den som mår som bäst här. Så i det här fallet försöker jag, om jag måste välja mellan en tall och en gran så tar jag då bort granen. Eller lövvite kanske. Och då är det liksom ett undantag där. Ja, det finns inte bara så enkelt som man kan säga att ta bort allt löv. För då vill ju skogsbolagen och alla de här miljöreglerna som finns att man ska försöka jämna ut. Så att om vi ska försöka, om det är möjligt, beroende på vilken nivå på certifiering man har, tror jag att det är, behålla 10% löv eller 5%. Men som alla förstår går det ju inte att sätta dit träd. Så att finns det bara 3%, ja då blir det 3% eller kanske 2%. För något träd måste man ju ta bort om det kommer i vägen och sådär. Så det är inte så enkelt heller att man bara kan liksom köra på ett träslag. Även om man prioriterar vissa träslag. Men sen kommer vi komma längre ner här åt vänster. Och då är det ett litet dike, en liten myr. Så där liksom byter skogen träslag lite grann. Där är mycket mer gran och mycket mer löv. Så där kommer jag liksom slå om och så kommer jag satsa mer på löv där i första hand. Så man får hela tiden liksom försöka tänka på vad som är bäst liksom för skogen och vilket träslag som växer bäst där. Så då är liksom den här listan att försök lägga vägen på ett bra ställe där du tar bort så lite träd som möjligt, speciellt på de fina. Och så sen tar man bort skadade och sjuka träd, det kan vara träd som har blåst av. Och så sen tar man bort fel trädslag då för beståndet. Det är väl ungefär den ordningen man ska tänka. Och då kommer det ju mest troligt i sånt här bestånd så har det då kvar fortfarande träd att ta. Och då tar man ju bort träd som står nära varann så att kronorna blir mer fria uppe i toppen. Och det är väldigt svårt att se när det är mörkt så här. Men då får man liksom gallra ut de träden man har kvar då, så att det blir lite jämnare för träden och för ögat med avståndet mellan. Som ni hör är det ju, ja, jag surrar ju på som fan, jag säger säkert samma saker ibland, men det är ju en del att tänka på mer än vad man kan tro. Det är inte bara att ta något träd liksom, utan ofta finns det ju en tanke bakom varje träd man tar och hur man lägger upp det. Och sen är det ju inte alltid att man tänker rätt eller gör rätt, men har man liksom en tanke så brukar det ofta bli bra i slutändan. Och så tycker jag det är väldigt svårt med liksom att säga en bestämd vägbredd. Till exempel det får max vara, inte vet jag, 4,50 eller 4,20 vad det är. För det är så himla olika beroende på hur trängen ser ut till exempel. Nu lägger jag ju den här slingerstråket lite på skrå. Och det är ju inte alls optimalt, för att när man lägger det på skrå, det är vinter, så lutar ju maskinerna, man kan ju glida lite grann. Och maskinerna blir ju bredare när det lutar. Man kan ju absolut inte lägga en skotarväg på skrå i gallring och mycket. För då har du ju Sveriges bredaste väg. Och det är klart, ibland om det är ett smalt bestånd så måste man ju lägga vägen på skrå. Och då blir det ju väldigt bred väg. Så att det är liksom svårt att säga, utan man försöker ju hela tiden göra det bästa som går. Men är det en smal remsa så kan det vara bättre att lägga en lite bredare väg. Och så kör du ett slinger då från varje håll, så då får du bara en väg. Skulle du ha lagt dem åt rätt håll, då får du lägga en stickväg i nederkant och så får du göra en massa små vägar upp och ner. Och är det någonting som tar bort, som du måste ta bort mycket träd för, så är det ju korsningar. Korsningar i gallringar tar bort enormt mycket träd. Så det är någonting man vill undvika. Man vill ha så få korsningar som möjligt. För en skoter är inte bara liksom tvärsnodd, utan den kräver liksom
sina ytor för att kunna svänga 90 grader åt höger. Man måste liksom ta ut svängen lite grann. Speciellt om svängen råkar vara lite fellagd. Så det är väl lite av en grundprincip. Och så finns det lite olika hjälpmedel och datorprogram liksom för att se det här. Men det kanske vi får ta lite mer om i någon framtida video. Den här vart lite längre och lite mer surr än vad jag tänkte. Men det vart ju som från grunden med massa priser och allt sånt ända hela vägen till vilket träd man ska ta. Så det är väl lite av en skördarförares vardag kanske. Men då, liksom, för att sammanfatta så finns det liksom inget på förhand solklart träd. Det där ska man ta eller det där ska man inte ta. Utan det är många liksom olika parametrar som leder fram till vilket träd man har bestämt sig för. Och det kan väl kanske se ut som när man sitter och hugger så här, så ser det ut som att man kanske inte har någon aning, man bara tar något träd. Men jag brukar ju ha bestämt i förväg ungefär 4-5 träd, kanske mer ibland, vilken ordning jag ska ta dem. Så jag vet ju liksom när jag kör här vilka träd jag ska ta där framme. Och det är ju liksom en förutsättning nästan för att kunna gallra, för att annars kan du ju hela tiden komma fel på vägen till exempel. Och då blir det ju jättemycket skog som försvinner. Så att då vet ni lite grann, jag ska bespara er från allt surr. Men då ses vi i nästa video, vilket jag tror blir en vlogg från den här veckan. Roaring through the pines so tall, steel giants answering nature's call. Tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light.